Tiden förra veckan tvingades Eskil Erlandsson avgå efter anklagelser om oönskade sexuella närmanden. Varför dröjde det så länge innan ni agerade där? Vi agerade omedelbart. Det här började ju i höstas då Moderaterna tog kontakt med oss. Redan några dagar efter det så uppmanade Centerpartiets gruppledare Eskil Erlandsson att avgå. Centerkvinnorna har ju sagt att de redan 2017 fick kännedom om det här. Informerade inte de dig då heller? Jo, men det som hände under 2017 har vi också hanterat. Men känner du att du kunde agerat på något annat sätt under den här processen? Vi har agerat resolut. Så fort vi har fått reda på saker så har vi agerat gentemot Eskil Erlandsson. Och vi har uppmanat Eskil Erlandsson att avgå sedan i november månad.